Så här ser vagnen ut just nu då. Ingen vacker syn. Men vi tänkte att vi skulle sätta på markisen. Får vi se om det hjälper bara. Så länge. Nu sitter markisen på. Och det har börjat regna. Så nu går vi in och kollar om det läcker in. Impregnering. Så jag tänkte att jag skulle tömma lite mer här inne. Det hängde en hylla här och så en skena med, ja, vad heter det? Handdukshållare kanske heter. Men nu ska den här plastiga bort, tror jag. Hej. Hej. Trycka lite bara så funkar det. Oj! Nu har jag fått experthjälp. Tjena! Tjena! Med två mattläggare i familjen så får man väl ha lite fördel förhoppningsvis. Vad är det? Det är underlaget. Det är underlaget. Underlaget på mattan. Det är skift eller skiftet. Den lossnar. Hur gör man den här? Nej, inte den här. Jag har ju gummi på. Hej du. Men jag tycker också att det ska gå så fort. Ja, den är inte borta. Mm. Den är inte borta än. Den kommer inte gå så fort. Men du får inte ju sönder den, för jag ska ha den som en mall till den andra mattan sen. Du vet, jag får för sig att hon ska få upp den ner. Mm. Det är för knivarna nu. Ta tag i det här och dra båda händerna. Kolla vad fina! Bra, Liam! Wow! Hela vägen! Kämpa, kämpa! Hjälp till Liam då! Hjälp till Liam! Oj! Ta tag och dra! Kan ni gå in och hjälpa Joakim och dra? Just vad du finner här. Wow, bra lille! Nu så på den sidan. Ta tag där också och dra. Dra. Kämpa tjejer. Bra! Wow! Kommer vi lägga ner golv? Ja, inte idag. Ta er ut. Det går inte. Nej. Kämpa. Man flyttar lite på. Så. Bra! Liam, vad är det som händer här egentligen? Jag vill sönder golvet. Men... Kolla, det är någon. Utanför mittan. Känner vi igen han? Oj. Och jag har tagit ut bordet också för att få lite mer plats här inne. Ja, du får huvudet, Felicia. Sitter du i fängelse? Ja. Nej. Titta. Det var du. Nu är det min tid där. Ja. Du måste stå här borta. Får det? Du får vrida den om. Så ja. Nu gick det! Sitter du i fängelse, du? Jag har en diploma. Ja,
du soptunnor på huvudet? Vad tokigt. Nu sätter jag i kladden. Åh, nu kommer hjälpredan. Liam. Oj, vad många du fick med. Och jag bara sitter här. Du måste också hjälpa mig. Det är klart att jag ska hjälpa dig. Om en stund. Lite har hänt. Jag har ju en så snäll lillebror som har hjälpt mig med golvet. Nej, han är min lillebror. Han har hjälpt mig att ta bort allt golv. Golvet delar ju på sig så allt är inte borta, utan hälften av golvet är kvar, eller om man säger det här gråa som är här, det är kvar. Så jag antingen så skulle jag försöka ta in en maskin hit för att få bort det, eller så ska jag titta med en spackelspade och försöka få bort det. Och jag tänkte att jag börjar med spackelspade så får vi se hur det går.